Magdalena, se om vi får tag i henne idag. Gift här på, eller vad gör du här på kultomten? Man kan säga att jag driver ju ridskolan med hjälp av en styrelse, eller styrelsen är ju som min chef. Mm. Jag har ansvar för hästarna och personalen. Se till att lektionsverksamheten fungerar. Är det en hård bransch? Det är ett ganska slitigt jobb. Den här ridskolan är inte jättestor, så att vi som jobbar här gör ju allt. Vi har både stalltjänst och lektioner och harva ridhus och kör fram foder och Hur många elever har ni då? Vi har nästan 400 elever i veckan. Okej, det är ju ganska mycket elever ändå, eller? Är det inte det? Ja, det beror ju på. Jämför man med en riktig storstadsridskola så är det inte så stor. Men det är klart, här omkring är det väl en av de större ridskolorna. Okej. Hur många år har du jobbat på ridskolan? Här har jag jobbat sedan 00 som ridskolechef. Och innan det var jag ridskolechef i Tibro i 5 år. Så att jag har jobbat i 14 år som ridskolechef. Oj. Nu ser vi Skövde ridskola. Här har vi, det är väldigt mycket folk som är intresserade sig av det här. Och till hjälp ska vi ha de här små bollarna, eller små och små. De är ganska stora faktiskt. Så att alla får plats. Kolla så mycket barn. Som ett helt dagis. Sittsträning med barnen. Kan se ut så här. Ser ni vad vi gör? Ska se vad som händer här i stallet idag. Fan, nu ringer min mobil också. Det är typiskt. Ingen skräll. Kan du berätta lite om hästen här, Steffi? Den heter Flicka. Ja. Den är från 2001. Ja. Och jag har ridit in den. Hur går den på lektionerna? Går den bra eller? Är det en duktig pony? Ja, nej. Nej. Inte är det en av favoriterna kanske? Hur hög är han? Han är en av de största hästarna i stallet, va? Han är en 70. Ja, okej. Men han är väldigt stor är han. Här står jag med Tobbe och Sofie. Vad vet du någonting om den här hästen? Vi vet ingenting om han, utan vi är. Är han en bra ridskolehäst? Ja, den är mycket bättre än vad han är. Den kommer att kunna lugna ner sig nu. Okej. Jag tänkte vi skulle gå in och kolla i privatstallet. Nu ser det väldigt fint väder idag. Och så här ser det ut just nu på kultomten. Inte så himla kul kanske. De håller på och bygger här. Jag vet inte riktigt vad de bygger egentligen, men någonting är det i alla fall. Vi kan ju... Ja, ni ser ju här. Kanske inte så kul. Inte så rolig miljö. Men det funkar. Här har vi stallet. Tåpel på grejer som vanligt. Alltså när hon tumkör.
Det här är min mamma då. Jag jobbar ganska mycket på kultomten. Mamma, vad gör du här på kultomten? Vad jag gör? Nu har jag tagit in 11 hästar. Ja, men alltså, vad är liksom... Sitter du i någon styrelse eller... Jag brukar hjälpa till i tävlingssektionen. Men är inte du med i tävlingskommittén eller? Nej, Anita. Anita, hon är med mer än mig. Uh-huh. Hon är en av de duktigaste här. Mm-hmm. I tävlingssektionen. Och hon hör ihop med Otard här. Ja, det är ju Tåp då som Kerstin Wikmark tumkör. Som vi kan få se på nu. Snart, alldeles strax. Han är född 2001. Efter Vetano Bellini. Träningar på kultomten. Det var trevligt. Det är alltid lite svårt när man kommer och har nya elever så här när man inte sett dem tidigare. Men jag tycker nog att alla fick lite hjälp och framförallt lite tänka på lite hemläxor och så. Så att, hoppas det var till hjälp för er också. Ja, det var det. Tack. Det är den här näsan som blir mest chillad i hela ridskolan. Hur stor är den? Ja, vi har svaret här, Nita, så måste verkligen titta innan alltså. Vad tycker du om det här? Jag tycker det var jättebra. Svante Johansson. Ja, jag tycker det var mycket bra, tycker jag. Okej, men hur var det att träna för Svante Johansson som var här på kultomten? Det var jätteroligt. Lärde du något speciellt eller vad tyckte du om hans träning? Att jag måste vara lite mer konsekvent. Okej. Okay. Att inte ta för lång tid på sig när man gör nästa moment. Utan det måste ske direkt. Okej. Foderkammare, kan man väl säga. Tänk på att prata högt. Där har vi Julia.
Oj, det är inte.